det är den 10 november 2018. Idag börjar bygget av tre såna här ekor. Blekingsekor byggda på Mårtenssons varv på Östra Hästholmen i Karlskrona Östra skärgård. De är ungefär 4 meter långa i verkligheten och jag bygger dem i skala 1-10. Jag har byggt ganska många sådana här tidigare och jag kan det ganska väl. Jag kan titta lite närmare så här. Så kommer de att se ut. Det är ett stort arbete, det tar väldigt lång tid. Och det som tar mest tid är just att limmet ska torka mellan varje bord som jag sätter. Men det ska bli kul att börja igen. Jag kommer att lägga ut någon bild då och då på Facebook. Välkomna att titta.